Du vet redan att rökning dödar, att det är beroendeframkallande, att det är dyrt, att rökares tänder blir gulare, att de får sämre kondition. Listan kan göras så lång som helst. Men du gör ju vad du vill med ditt liv, eller hur? Men vet du att runt om i världen arbetar miljontals barn under slavliknande förhållanden på tobaksodlingar? De här barnen får i sig lika mycket nikotin som om de hade rökt 50 cigaretter varje dag. Genom att utnyttja obetalda barnarbetare sparar tobaksindustrin miljarder varje år. Besparingar som görs trots att de sex största tobaksbolagen gör en vinst på över 500 miljarder per år. Jag menar, det är mer än Google, Coca-Cola, Starbucks, Walt Disney och McDonald's tillsammans. De maximerar alltså sin egen vinst genom att utnyttja människor som lever i fattigdom runt om i världen. Man skuldsätter bönder och gör det svårt för dem att ställa om till hållbara, mer lönsamma grödor. Världens alla tobaksplantage motsvarar mark som skulle kunna förse 20 miljoner människor med mat. Sen är det ju så att tobak bidrar ju också till de växande miljöproblemen och klimatförändringarna på jorden. Man använder stora mängder giftiga bekämpningsmedel och varje år avverkas cirka 200 000 hektar skog för att ge plats åt nya tobaksodlingar. Det är lika mycket som 286 000 fotbollsplaner. Hela grejen med tobak motverkar samtliga av FNs 17 hållbarhetsmål. Att röka eller snusa, det är alltså inte hållbart. Det gäller även vitt snus och e-cigaretter. Att avstå tobak, det är alltså inte någon sakerna du kan göra för att bidra till en hållbar utveckling och mänskliga rättigheter. För du gör ju vad du vill med ditt liv. Eller hur?